ensam på begäran låtet av Lady A som heter What If I Never Get Over You. Och tusen tack igen för en helt fantastisk trevlig kväll. Vilken energi vi har haft tillsammans. Hörni, puss och kram på er. Hoppas vi ses. Och vill någon handla åt i våran shop en t-shirt-kundkeps eller Nordel också, finns det här. Puss, puss, godnatt. Hej då! Det känns lite grann som att ni vill ha en låt till.